Hallå där YouTubers! Läget typ. Ja, för mig är det bra. Det har börjat arta sig ordentligt. Jag sitter inte längre i rullstol utan jag sitter här på en vanlig stol. Yay, coolt. Jag använder dock fortfarande den här. Ska vi se. Ibland. När jag ska ta mig någonstans. Och jag använder mig också av kryckorna ibland. Den här ska jag ha till slutet av september. Sen så ska den tas av. Så ska jag inte ha den kvar längre. Coolt. Denna rullstolen kommer de att hämta imorgon faktiskt. Den ska jag inte ha kvar. Vad heter det? Jag har dock en elrullstol också som man kan använda. Fast jag tror inte vi kommer använda den så mycket, men i alla fall. Men den här videon kommer dock att prata mest om recensioner och skivor som jag går igenom. Och vi har kommit till samlingsskivorna och här har vi en då samling som heter En gång till. Jag gör bara videos om sådana som har fler tre eller fler skivor med. Och denna är precis där. För den har tre skivor nämligen. Okej. En gång till. 74. 76. Och 79. Okej. Då kör vi. Ja. Det här är alltså samlingsalbum. Med det bästa från 74. Helt enkelt. ABBA är inte med. Men däremot har vi Queen. Med Killer Queen. Sweet Home Alabama. Med Lynyrd Skynyrd, Carl Douglas, Kung Fu Fighting, Bachman Turner Overdrive, You Ain't Seen Nothing Yet, Wings, Live and Let Die, Billy Swan, I Can Help, flera andra. Då har vi Björn Skifs, Hooked on a Feeling, Pierre Isaksson, Då går jag ner min källare och Harpo Sayonara, Mouth and McNeil, I See a Star. De var faktiskt med i Eurovision 74. Jag tror de hamnade tvåa. Och Sverige blev ju etta. Eller om Mouth and McNeil trea kanske. Ja, det var någonting som två eller tre, jag vet inte. Men ja, det är bra samling. Sen har vi den från 76. Här har vi ju Living Thing med Electric Light Orchestra, Bellamy Brothers, Let Your Love Flow, Tina Charles, I Love to Love, Four Seasons, Oh What a Night, Agneta Fältskog, SOS, George Baker Selection, La Paloma Blanca, gillar inte den så bra egentligen men skitsamma, här på Movie Star, Hot Chocolate, You Sexy Thing, Sten och Stanley, Jag vill vara din Margareta. Climax Blues Band, Couldn't Get It Right. Och ja, många andra som ni ser. Jag hade ju kunnat säga alla, men ja, ni kan ju läsa också vad det är för någonting. Så att ja. Så. Och då avslutar vi med 79. Här har vi Village People bland annat. Frank Zappa, Amy Stewart, Gloria Gaynor, Toto, Patrick Hernandez, Factory, Blondie, Art Garfunkel, ja, och många fler. Här finns dock en liten märklig sak. Det finns en låt här som heter Bright Eyes med Art Garfunkel. Men om man kollar sista låten så finns det också med Pandora, en technoversion av samma låt. Och då tänker jag, varför hade de med den låten? Den är ju redan med på skivan liksom. Jag fattar inte riktigt det. Men skitsamma, nu är det som det är. Och som sagt, på alla tre skivorna så är det bra musik från 70-talet. Om man gillade det, jag växte upp på 70-talet, för 1973. Så jag var väl kanske inte medveten om musik 74 typ. Kanske senare 79-80 där någon gång. Men i alla fall.
Och ska vi se, ja, i nästa video så kommer vi gå igenom Eurovision Song Contest, de CD-skivorna som jag har. Det blir en del, men ja, så kommer vi gå igenom dem, så hoppas att ni gillar videon. Och så här, tummen upp, ja. Yeah. Eller kommentera eller whatever.